BNP eller bruttonationalprodukt innebär allt det som produceras, alltså köps och säljs i ett land under ett års tid. Länder rankas ofta enligt hur hög BNP det har. Och en hög BNP anses vara bra eftersom produktiviteten oftast är på topp i ett land. Här ser du bruttonationalprodukt per person. För att jämföra levnadsstandarden i olika länder så delar man ofta bruttonationalprodukten i hela landet per person. För Finlands del innebär det att vi tar ungefär 189 miljarder euro dividerat med 5,3 miljoner människor. Det här ger oss en BNP per person på 35 000 euro. I teorin borde det betyda att alla finländare har 35 000 euro per person per år. Och nu inser du förstås dilemmat med BNP. BNP anger inte hur pengarna fördelas i ett land. Men BNP berättar något om en eventuell höjd levnadsstandard. Vi ser att 1975 så låg BNP i Finland under 5000 euro per person. Men som sagt, nu har vi en BNP på 35000 euro per person. Det här betyder att vi kan anta att levnadsstandarden har stigit i Finland. Och det vet vi att den gjort. Men vi behöver studera länder noggrannare för att vara på den säkra sidan. BNP berättar tyvärr inte hur bra välfärden är för invånarna i ett land. Vi vet inte om demokratin är utvecklad, hur rättsväsendet ser ut, om invånarna har rätt till sjukvård eller utbildning. Det har tagits fram andra index, andra mått på välfärd av den här orsaken, bland annat Human Development Index. Arbete vi inte får betalt för, till exempel att vara föräldraledig med barn, mäts inte heller i BNP. Inte heller svart arbetskraft, alltså om du lyfter lön utan att betala skatt för den, utan att deklarera lönen, det här ingår inte heller i BNP. BNP mäter produktiviteten i ett land. Och även om ett land har hög BNP betyder det inte att ett land nödvändigtvis är ett rikt land. I Finland kunde vi exempelvis bygga massor med broar, massor med vägar och på det här sättet pressa upp BNP. Men verklig rikedom handlar ju om att bygga nytt, bygga annat, bygga sånt som vi kan sälja, inte enbart att bygga. Därför så har exempelvis ofta länder väldigt hög BNP efter ett krig om landet blivit kraftigt förstört eller bombat. Då krävs det mycket arbetskraft för att bygga upp landet, men det här betyder inte nödvändigtvis att människorna får lön för arbetet eller att landet förtjänar mycket pengar på det.